Hallå. Jag ser att du har en jätteliten snopp. Vad står du och säger? Hallå, grabbar. Är det någon som har en pincett? Arnold ska kissa. Haha. Jag håller fel ihop på huvudet, din fet knopp. En fint liten snopp, grabbar. Jag stryker alla små snoppar. Hörru du, om du vill jobba kvar här hos mig så får du göra en snoppförstoring. Fattar du det? Annars kommer du inte tillbaks! Jävla fittskalle! Hör du? När jag kommer tillbaks kommer jag ha världens största vinekorv. Jag ska nog visa dem alla. Jag hade en mardröm! Gubben, jag börjar bli riktigt orolig för dig och din snopp nu. Arnold, jag vill ha en riktig vinekorv, inte en liten barnkuk. Då älskling, angående mina wunderbarn, jag har funderat lite och kommit fram till följande. Angående våra sexvanor vill jag ha lite kompromiss. Jag vill ha sex på morgonen till frukostkaffet. Jag vill ha sex till eftermiddagen vid tid. Och jag vill även ha sex på arbetstid. Jag vill ha sex på högtider. Och jag vill ha sex när vi träffar dina föräldrar. Är det överenskommet? Arnold, hörru du, vi får väl se hur stor den blir först, va? Ingen stor kuk, ingen deal. Uppfattat? Hallå, vart ska du? Jag är här för min wunderbarn-operationen. Dr. Massiv, han med liten kuk är här nu. Jaså, jag var här med lite snopp, jag. Skicka in honom för fanken. Ja, det var du som var intresserad av snoppförstoringar. Den med bara. Ja, vad var det för storlek du ville ha egentligen? Allt det här är nytt för mig, men låt höra, vad har du att erbjuda? Du ser på lite då hur mycket du vill lägga ut så att säga. Jag kommer från en ganska välbörjad österrikisk familj, så jag har ganska mycket pengar och jag menar, jag gör allt för min snopp. Du har sån jävla tur som kommer ut idag. Vi har nämligen fått in ett helt nytt sätt med snoppar. Vi har att välja mellan miljonärsnoppen, sportsnoppen, industrisnoppen. Vad ska ni ha för den hemliga agenten? Normalt, nu snackar vanliga människor, så säljer den här snoppen för 10 000 spänn. Men för dig Arnold, för dig bara, så får du den för 5 000. Nej, du får den för 2,5, vad sägs? Hur stor kan den bli? Säg! På en häft 40 centimeter. Finns det några biverkningar? Jag ska vara ärlig med dig Arnold. Det finns en liten chans att snoppen faktiskt krymper och blir så här liten. Ingen stor kuk, ingen deal. Förstått? Jag tar chansen. Förbered på en världsrevolutionerande snopp. Perfekt hörru. Då har vi en deal. Jag känner mig underbar. Hejsan Arnold. Operationen gick utmärkt. Jag hade tänkt att demonstrera ditt nya könsorgan nu, nämligen vagina, secret agent som du valde. Vad menar du vagina? Ja, det är lugnt. Kommer till det senare. Vi förstorar det. Hörru du skriker inte in i min operationssal. Dör där!